Oljepriset svänger vildare än någonsin sedan pandemin. Räntan kan bli högre precis när den skulle bli lägre och var dyrare varor verkligen vad Donald Trump ville åstadkomma. Du lyssnar på Världsekonomin. Och detta avsnitt av Världsekonomin spelas från min sida in från Europas snabbast växande ekonomi där jag befinner mig. Var är du, Claes? Ja, vi hoppas ju bli, inte kanske snabbast växande, men en av de snabbast växande i Sverige. Det återstår att se, det kanske vi kommer in på. Men du befinner dig då i Polen, får man gissa. Jag befinner mig definitivt i Polen, sitter här på ett hotellrum i Warszawa och tittar då ut på Europas snabbast växande ekonomi. Jag vet inte, kan man se det? Kan man känna det? Alltså Polen känns ju som en sån här ekonomisk berättelse som borde ha berättats mer de senaste decennierna. Jag träffade polska ekonomer här på morgonen som lite tryckte på det där också. Framförallt tryckte på att 1989 när muren föll och allt förändrades här i Centraleuropa så var det absolut inte självklart, eller långt ifrån självklart, tvärtom att det skulle bli Polen som blev det här tillväxtmiraklet efter murens fall. Utan då tänkte man snarare vara konsensus, liksom kanske Ungern, kanske Östtyskland och absolut inte Polen. Och det hade jag glömt. Alltså hela den här berättelsen, man pratar inte tillräckligt mycket om det här. Det är ju världens 20:e största ekonomi nu, en jättespelare i europeisk politik. Tror 10 av liksom de 50 första anställda inom OpenAI var polacker, så att det är mycket. Det är mycket här. Ja, och det är väl kanske just det sistnämnda där som man framförallt har tänkt på när det gäller Polen. Alltså arbetskraft som hittar anställning utanför Polens gränser. Ja, fast nu är det ju tvärtom lite grann. Nu är det många som söker sig tillbaka och det där är någonting som de pratar om här, att liksom få tillbaka den polska diasporan. Jag bor ju i Storbritannien och där har ju det blivit en stort, viktigt politiskt slagträ i den brittiska tillväxtdebatten. Storbritanniens tillväxt är inte sådär man kan ju prata om den, men de är själva missnöjda med den, och ett sånt där politiskt slagträ som har existerat åtminstone i 1-2 år är ju att liksom 2030 så kommer den polska ekonomin bli större än den brittiska enligt vissa beräkningar. Och det där är ju väldigt känsligt för att inte minst Brexit-debatten för 10 år sedan var ju väldigt inriktad på att, hur ska jag uttrycka det här fint? Polackerna skulle ut. Exakt, tack Claes för att du uttryckte det rakt på sak. Så som det uttrycktes i den brittiska debatten. Den stora polska arbetskraftsinvandringen till Storbritannien utmålades som ett problem och ett stort skäl till att då britterna borde lämna EU. Så att det är ironi i... Och det har skett i viss utsträckning. Absolut, och nu har man brist på arbetskraft istället. Nu har man brist på arbetskraft i Storbritannien och det är väldigt svårt att komma till Storbritannien nu som europeisk invånare. Den dörren har de ju verkligen stängt, samtidigt har invandringen i stort ökat. Men det finns ju någon sorts ironi och brittiska tidningar har inte missat det där att liksom... Nu med tanke på hur bra det går för Polen ekonomiskt så är det kanske brittiska ungdomar som borde söka sig till Polen och jag vet inte, öppna affärer med kanske brittiska varor eller någonting här i Warszawa. Det där är ju någonting som lyfts fram så att säga. Så kan det gå. Det är en lärdom att man ska inte, saker och ting förändras. Men i Polen är det snarare den stora berättelsen att det är flera decennier av en helt otrolig ekonomisk utveckling faktiskt. Så den är värd att studera. Du borde åka hit, Claes Molén. Som ju såklart eldas på nu av försvarssatsningar de senaste åren. Eldas på av försvarssatsningar och också det här är ju en ekonomi som har klarat sig väldigt väl genom nästan alla av de senaste årens många kriser. Man kom ganska starkt ur pandemin ekonomiskt bland annat. Men just nu med den här världsordningen som krackelerar och tullkriget så är Polen en ekonomi som har 3/4 av sin export till andra
europeiska länder. Så att det här liksom problemet med vad Donald Trump håller på med är så att säga ett mindre problem för den polska ekonomin än för andra länder i Europa. Och dessutom, apropå det du säger om försvarssatsningar, men det här är också en ekonomi som gynnas av den tyska finanspolitiska bazookan som du brukar ogilla, Claes. Men det vet jag inte om jag uttryckt. Du ogillade den fram tills den började avfyras, som jag minns det. Orättvis kanske. Nej, men Tysklands mer expansiva finanspolitik som får ju så kallade spillover-effekter till den polska ekonomin. Tyskland rustar upp bland annat försvaret. Men även försöker få liksom stabilt internet och sådana där grejer som de har kommit på är bra för ekonomin. Tyskarna ett och annat om det också kanske till slut. Ja, precis. Men det har ju fått en positiv effekt på den polska ekonomin att Tyskland satsar på det sättet. Så att det är spännande. Åk hit, Claes Måhlén. Men du har haft annat för dig den sista veckan. Sitter och stirrat på oljepriset och blivit åksjuk. Ja, men du sa ju där inledningsvis att det är den högsta volatiliteten sedan pandemin. Det är faktiskt om vi tittar på måndagen. Så var det den högsta volatiliteten någonsin i oljepriset. I alla fall så länge vi har, som det heter, intradagdata, det vill säga vi kan jämföra priser, de lägsta och högsta priserna under en och samma dag. Och då kan man titta på det åtminstone tillbaka till 1990. Och det har aldrig varit så stora slag och det var nästan $36 skillnad mellan det högsta priset som då i bränntermer var upp mot nästan $120 och sen var det en bit under $80 som lägst då under den amerikanska sessionen samma måndag. Så det är ju extrem utveckling på... Det är klart det finns nyhetsflöde som ju har gett den utvecklingen, men det är också extremt. Och det var ju också under pandemin hade vi ju nästan lika hög volatilitet men faktiskt inte riktigt samma under en och samma dag. Så vad var det då som hände på måndagen? Marknaden vaknar, stiger upp, dricker kaffe. Vad är det man reagerar på? Jag tror att det var ju ett antal saker som hände under helgen i termer av nyheter kring nya anfall från både USA och Israel. Israel när det gällde oljelager eller bränslelager. Men också tror jag den här idén om att regimen ska falla och kanske falla snabbt. Man inledde ju det här kriget väldigt aggressivt genom att ta ut en stor del av det iranska toppskiktet. Och då gissar jag att det fanns förhoppningar om att det skulle få lite dominoeffekter och kanske till och med lite olika falanger som skulle bildas och möjligtvis någon man kunde satsa på i det förloppet. Men istället har det ju visat sig att så att säga, kommandostrukturen har hållit väldigt väl. Och man har kunnat ersätta tidigare fallna då. Ja, en Khomeini med hans son. Ja, och övriga poster har också ersatts och det verkar ändå så. Det finns ju viss spretighet när det gäller taktiken. Har man följt här så har man ju sett att presidenten har ju bett om ursäkt för attacker mot kringliggande länder, men å andra sidan så fortsätter de attackerna. Det kan man ju tycka är spretigt, men det är ändå kanske mer spretigt när det gäller den typen av taktik än den övergripande linjen. Och det det här användandet av drönare, för tidigare innan konflikten så pratades det om liksom begränsningar i missilkapacitet, men det har använts mycket drönare istället. Alltså det är många saker som har blivit annorlunda än vad de sades kunna bli innan det här drog igång. Ja, och det är möjligt att marknaden då under helgen tog till sig informationen och försökte tänka det här kommer att bli mer utdraget än man hoppades på under första veckan och att det avspeglade priserna. Men så ska man ju komma ihåg att när vi har den här typen av volatilitet, den här typen av svängningar på finansiella marknader så är det oftast också mer av teknisk natur. Det vill säga det är ibland stopplossar kallar vi det, alltså man måste förhindra mer förluster som går, då så får man extrema rörelser i ändra riktning. Och tänker vi tillbaka på pandemin så hade vi ju faktiskt negativt oljepris. Det är ju lätt att glömma i de här tiderna, men betalade man ju för att bli av med fysisk olja eftersom det var ju så fullt i alla oljelager, så det var den stora kostnaden för olja just då. Det motsatta problemet gäller just nu, men när vi har den här typen av spikar i priset så är det ofta drivet av aktörer som måste helt enkelt stoppa ett blodflöde, alltså rent finansiellt. För den stora bilden som har upprepats
mycket är ju, okej, det här är inte 1970-talet. Jag tror vi pratade om det här i förra avsnittet. USA är inte beroende av olja från Mellanöstern på det här sättet. USA har tack vare ny teknik inom fracking gått från att importera olja till att liksom exportera olja. Den amerikanska oljeproduktionen, jag såg några siffror på det igår, det var galet. Alltså det fördubblades mellan, jag hoppas jag inte hittar på här, 2009 och 2019 eller någonting. Alltså extremt. Det stämmer. Ja. Helt extremt. Och att det här skulle då förändra den geopolitiska maktbalansen. USA skulle på något sätt vara OPEC nu och vara de som har makten över, och använder ju också oljan som ett vapen på det sätt som Mellanöstern kunde göra på 70-talet när det då ställde till det för västvärlden. Allt det där tänker man, den makrobilden borde ju leda till att just oljan inte rusar på det här sättet. Vad är det som har hänt? Vad är det man oroar sig för? Vi har mycket om Hormsundet fortfarande. Ja. Hjälp mig här, Claes. Nej, men det är fortfarande så att 20% av världens olja i princip går genom sundet. Och det är ingen aktör som kan, om man verkligen skulle stänga det helt och hållet. Och då, berätta mer för mig om sundet. Vi får in en bild här också på sundet så att folk förstår. Ja, jag vet inte, jag har inte varit där heller kan jag säga. Men det är ju väldigt smalt, och det är ju, än så länge verkar det vara tydligt att Iran klarar av att begränsa trafiken som går genom sundet. Och det är väl stängt, alltså just nu när vi spelar in det här så är det väl i praktiken stängt. I praktiken är det stängt. Det går ju ett annat fartyg, och får man tänka sig alltså generellt sett går den trafiken framförallt till Asien. Kina är väldigt beroende av olja från den vägen. Och det är klart att ett och annat fartyg har visat sig kunna passera, och då får man förutsätta att det är med Irans goda minne, och det kanske är då till och med iransk olja som passerar den vägen, och det skeppas kanske till Iran. Så helt stängt är det inte, men det är ju otroligt mycket färre av fartyg. Inga fartyg som inte har den garantin får man förutsätta går igenom. Och då finns det pipelines som man kan frakta olja genom, som Saudi framförallt har. Och det får man förutsätta går för fullt just nu, och där är det ju begränsningar. Så att exakt hur mycket av de här, ungefär då 20%, 20 miljoner fat olja per dag som normalt sett ska gå genom sundet som kommer ut på andra sätt, tycker jag är lite svårt att bedöma. Men att det är ett ordentligt bortfall, det kan man räkna med. Och det är ett bortfall som är så pass stort att det går inte. Det finns inga andra producenter som har den typen av slack i sin produktion. Det är inte så att amerikanerna kan med egen produktion bidra med de fat olja som inte kommer ut. Så det är ju inte en riskpremie det här, utan det är istället en prisuppgång som ju är väldigt tydligt baserad på en utbudsstörning. Och det är inte utbud i produktion primärt, det är utbud i frakt. Det man kan göra som ju diskuteras, det är ju då att frigöra lager av olja som ju finns i USA till exempel. Japan har även stora lager. Så att man kan ju så att säga, under en period se till att marknaden får den olja som behövs. Men det går inte att tänka sig att någon annan aktör så att säga, ökar sin produktion. Man går på halvfart och så ökar man produktionen och bidrar med olja i den utsträckning som just nu är begränsad från Persiska viken. Och det här är ju någonting som det har talats mycket om de senaste åren. Det kom en bok av Edward Fisher som heter Choke Point, som jag inte har någon bra översättning av det här konceptet till svenskan. Jag tror den kom förra året, som beskriver vår tids världsekonomi som just väldigt beroende av de här flaskhalsarna, alltså det här sundet till exempel, men det finns andra. Det är liksom ett gasfält som är jätteviktigt. Och att den strategiska betydelsen av dessa punkter i världsekonomin som är väldigt viktiga, att flöden får gå igenom för att saker och ting ska fungera, öka, alltså den geopolitiska betydelsen av dem ökar hela tiden, och att så mycket mer av både marknadsrörelser men även av det vi ser politiskt drivs av det här nu. Vad säger du om den? Alltså det är en sån analys som man hör väldigt mycket, och det känns ju onekligen. Samtidigt tänker man de sista dagarna så här, borde inte USA tänkt på det här? Vet inte. Ja, vi avvaktar med den frågan. Så att flaskhalsar har vi ju. Men pandemin var ju, då upptäckte vi massor med flaskhalsar som väldigt få hade tänkt på innan. Alltså leverantörskedjor som krackelerade.
Och sen dess har det ju varit ett arbete, eller i alla fall en riktning mot att man ska vara mer självförsörjande som nation eller region. Och det är ju onekligen företag också, deras leveranskedjor. Företag också, eller i alla fall har flera olika typer av leverantörer så att man är garanterad leverans i olika väder så att säga. Sen är det ju så med energi att när det gäller olja så finns ju inte oljan överallt och då sitter man ju där man sitter. Och det är ju som du är inne på, USA är självförsörjande när det gäller olja. Men det kan inte Europa vara till exempel och vi är ju beroende därmed av olja från någon leverantör. Och här är det ju matematik, alltså det behövs ungefär 100 miljoner fat per dag för att hålla jorden snurrande. Och tar man bort 20 av dem, eller 10 eller kanske 5 så blir det problem. Och det är ju det marknaden har försökt spekulera kring. Sen är det ju så att vi ska komma ihåg att den här konflikten är drygt en vecka gammal. Det är ju inte så att just nu så saknas det olja. För att de flesta verksamheter har ju energilager i någon mån. Utan det är snarare så att det börjar ju, skulle det här begränsningen kvarstå så kommer det dyka upp i spridningseffekter. Och det är de spridningseffekterna också som har ju satt sina tänder, eller risk för spridningseffekter, som ju präglat finansiella marknader här under senaste veckan. Och då är man ju inte så mycket, tänker man kanske inte primärt på 70-talet, utan snarare 2022. Och då var det ju en annan oljeprisuppgång som inte hade att göra med Mellanöstern utan kriget i Ukraina. Som ju kom in i ett skede där flaskhalsar från pandemin ju var väldigt drivande av inflation och förvärrades då av Ukraina-kriget och den energiprisuppgång som kom. Och just att det är ganska kort tillbaka i tiden så är det tydligt att marknader tänker snarare på den episoden som någon typ av riktmärke. Men allt det här var ju... 2022 underskattade man ju länge den inflationen. Man trodde att den skulle bli väldigt övergående. Och sen visade sig den vara betydligt värre än vad många hade tänkt sig. Och nu kanske man går åt andra hållet. Jag vet inte. Jag har ingen aning. Det var så att man utkämpade förra kriget. Man korrigerar för misstag man gjorde förra gången. Och så överkorrigerar man åt andra hållet. I livet som på marknaden. Som på marknaden, som hos centralbanker ska man säga då. Så att det är klart att centralbanker kommer ju vara väldigt försiktiga i att säga att vi ser igenom det här. Utan man kommer ju behöva markera att vi förstår 2022, vi var sena att höja. Det gäller egentligen alla centralbanker. Och det misstaget vill man inte göra igen, samtidigt som det finns ju skäl att inte omedelbart svara med en räntehöjning när man har den här typen av utbudsstörning. Ta ett land som Sverige som är i en återhämtningsfas med hög arbetslöshet, en tillväxt som tar sig men fortfarande en ekonomi som går under full kapacitet. Så var det inte 2022. Då var det snarare ett högt resursutnyttjande. Vilket ju gör så att säga policymisstaget ännu mer liksom flagrant kan vi säga. Även om det var många som hade fel när det gäller inflationen. Ja, och då var det väl också att man inte hade sett sån inflation på decennier. Exakt. Det var, man var så ovanligt. Då vill man inte göra om misstaget att tro att inflationen skulle bli för hög, för man hade ju ett decennium tidigare som var för låg inflation. Men det är ju absolut en annan miljö nu än 2025. Det var ju också massor med osäkerhet. Det var ju kopplat till tullhotet eller förändrade tullregler. Som ju centralbanken också behövde hantera. Och det var ju på något sätt lättare för att det var ju ändå framförallt svagare efterfrågan kunde man frukta, osäkerhet och inte så mycket inflation, i alla fall inte för Europa eller svensk del. Nu är det mer det här tudelade. Det är hög inflation, det är ju den inflationen som riskerar att försvaga efterfrågan och göra att den här återhämtningen kommer av sig. Det är svårare miljö, egentligen en mardrömsmiljö för centralbank att vara i. Idag. Tack för de uppmuntrande orden, Claes Molén. Innan vi går vidare på frågan... Men då ska vi säga då, vad är det de vill i USA? Det är ju den stora frågan. Vad jag skulle säga var så här, innan vi går vidare och svarar på frågan, borde inte Trump ha tänkt på det här? För svaret på den frågan är, jo, det borde han. Så bör vi ställa frågan då, om det här är 2022, vilket du antyder, Claes, är Europa som är de stora förlorarna på det som sker nu? Ja, men det kan man ju säga absolut att Europa, oavsett om det är 2022 eller inte. För att här är det ju mer, vi har ju ingen oljeproduktion eller väldigt liten. Och
Det är ju så att det finns en ganska tydlig koppling mellan olja och gas, och Europa är väldigt gasberoende. Och det har vi ju sett under de senaste åren att gaspriset kan ju skena. Det har ju gått upp kraftigt, inte alls i de nivåerna vi hade under 2022, då var ju energikrisen. Men Europa är absolut förlorare, och det är också marknadens bedömning så här långt, kan man säga. Ordet som hörs är stagflation också. Det är mer 70-tal än 2022. Ja, det var egentligen lite, tycker jag, det var ju stagflation, det var ju svagare tillväxt och högre inflation då. Men jag skulle säga om det är ett så här ekonomiskt ord, om man ska leka leken, associera ekonomiska ord med decennier, vilket inga andra människor i hela världen skulle leka förutom du och jag, eventuellt i ett avsnitt som de inte skulle sända för att det skulle vara för nördigt. Då skulle stagflation vara det ekonomiska ord, vill jag hävda, som man associerar till just 1970-talet. För att det var den här besten som just, apropå saker och ting som centralbankschefer inte vill hantera, kombinationen av låg tillväxt och hög inflation. Då har du inga spakar som du kan dra i. För höjer du räntan för att få bukt med inflationen, då dödar du tillväxten, och sänker du räntan eller håller du den låg för att liksom lyfta tillväxten, då drar inflationen iväg. Så det är en väldigt svår, eller en omöjlig situation att hantera. Och där gjorde man ju, det var ju det stora policymisstaget att man trodde ju att det var övergående. Inflationsimpulsen från olja, och sen så höjde man inte räntor tillräckligt mycket, och så fick man hög inflation då, som man ju fick hantera under 80-talet. Nu pratar vi framförallt USA, och även Europa, beroende på vilket land man är i. Ja, men absolut. Men det ordet hörs ju, det här 70-talsordet stagflation hörs nu igen. Hur orolig bör man vara för detta, Claes? För det är ju så, olja tenderar ju att, högre oljepriser tenderar ju att översättas i högre priser generellt, eftersom olja är en av dessa varor, som det finns fler, som när priset på det går upp så går även pris på andra saker upp, för att olja används i så mycket. Så att inflationsrisker talas det mycket om. Det talas ju till och med om Europeiska centralbanken ska behöva höja räntan. Här i Storbritannien, där jag bor, så trodde man tidigare på betydligt fler sänkningar från Bank of England än vad man nu tror på grund av det som har hänt den senaste veckan. Inflation, absolut, det kan jag se. Men stagflation, hur tänker vi där? Ja, men nyckeln är ju hur länge den här konflikten ska pågå. När får man normalisering? Det är ju den första, inte helt enkla frågan att besvara. Och det här fick vi plötsligt ett utspel från Trump måndag kväll, där han pekade, alltså måndag kväll svensk tid, där han pekade på att kriget kan snart vara över, USAs mål är snart nått. Och det kan mycket väl... Men var det där ens ett, alltså apropå, för nu försöker jag bara begripa marknadens liksom allmänna galna humör, alltså upp och ner, var det ens ett utspel? Det var inte det liksom att han hade pratat med en person som lägger ut det på sociala medier, och det är precis innan marknaden stänger, och då, eller inte precis, men det kommer i det läget så att marknaden reagerar på det. Men det var liksom en timingfråga där, som att liksom marknaden, då faller oljepriset plötsligt bara för att något som Trump råkar ha sagt till den sista person han pratade med den dagen. Alltså allt känns ju, förlåt, alltså en som inte... Är det konspiratoriskt nu? Nej, tvärtom. Tvärtom, att det bara känns så... Det är vimsigt. Vimsigt, ja. Ja, men då är man ju där. Vi har ju pratat många gånger om taco. Ja. Trump always chickens out, den här idén. Ja. Han gör någonting och sen får han marknaden mot sig och då ändrar han sig. Och om en månad knappt så är det ju, då är det ju Liberation Day igen kanske, eller i alla fall så är det en årsdag när alltså då Trump annonserade alla tullar som världen skulle drabbas av, och det blev ju otroligt mycket finansiell turbulens, och en tid senare, ganska kort tid efter, så mildrades ju budskapet och pausades ju höjning av tullar. Och det är klart att oljepriset, som det reagerade inte minst under måndagen, för marknaden och den reaktionen som kom då, eller det utspel, må hända då inte direkt planerat eller något pressmeddelande, utan bara kanske någonting som slapp ur
Trump. Det är ändå någonting som påminner marknaden om att just han kommer ju inte vara uthållig i det här heller om det visar sig att det får stora marknadseffekter. Fast då är ju marknaden korkad, för det är ju en viss skillnad mellan, alltså, det sista du kan taco i är ju Mellanöstern, alltså förlåt. Alltså en tullsats, du inför tull och sen så får du en marknadsreaktion som du inte gillar på till exempel amerikanska statsobligationer och då sänker du tullen, absolut, det kan du göra. Men det här är ju Mellanöstern, det är inte så att du bara kan liksom dra dig ur. Det är liksom det absolut svåraste att säga chicken out of om du väl har börjat. Det är svårt att komma på någonting som är svårare att taco än Mellanöstern. Alltså nu blir det så här geopolitisk pipfäktning. Jag känner mig inte rustad för det här. Men, nej, men det var en retorisk fråga som du inte kan svara just på. Det, nej, men, Afghanistan, när man väl drog sig ur där så var det ju inte direkt någon ordnad reträtt kan vi säga. Det var ingen ordnad från reträtt, USA. Nej, och det går väl att föreställa sig att Trump då blir på ett annat humör och säger att det är uppdraget är slutfört och radar upp då de här man har tagit ner från toppskiktet och pekar på att man nu inte längre har möjlighet att utveckla kärnvapen, vilket man ju gjorde faktiskt förra sommaren också efter de massiva bombningarna som ju var väldigt kortvariga, men då sa man ju att de var effektiva och menar att nu har Iran inte de här möjligheterna, vilket de då fruktas ha igen. Så jag menar inte att man skulle verkligen alltså, jag säger inte så här att det skulle vara mission accomplished på riktigt, men det går inte att utesluta att vi har ett förlopp där USA hävdar det. Och sen låter man då, det betyder inte att saker är stilla och det är vackert väder i Mellanöstern, utan det är massor med ringar på vattnet av krig som bekant. Men inte nödvändigtvis att vi får permanenta hinder att frakta olja ut ur Persiska viken. Den flaskhalsen skulle ju kunna släppa. För det ligger ju också i Irans intresse. Iran vill ju själva få ut olja den vägen. Såklart, för Trump då, om man menar att alltså det finns ju ett narrativ här och nu blir det mer geopolitik än något annat, men det är ju det att USAs ingripande i Venezuela liksom, hänger ihop med det här och det handlar om att trycka ut Kina i USAs intressesfär i Venezuela, då västra hemisfären, Iran inte det, men det handlar ju om Kinas tillgång på olja som man får mycket via Iran. Och om USA får mer inflytande i Iran så... Det är viktigt att påpeka på för lyssnare som eventuellt har missat det. Jag hade missat det. Alltså hur mycket olja Kina får via Iran. Det är ändå en viktig pusselbit här. Så att om man ska försöka hitta alltså, någon typ av röd tråd här, och det är inte säkert att det finns någon sån. Det finns ju skickliga geopolitiska analytiker som menar att det finns ingen plan. Nej. Men om det finns en plan så skulle det ju då kunna vara den att man vill ha mer inflytande inom områden där Kina har just nu inflytande och Venezuela är det första och nu är det Iran. Men då är det ju inte lätt att säga att uppdraget är slutfört. För just nu så står ju faktiskt den iranska regimen inte starkt, det tror jag inte någon skulle hävda, men den verkar ju åtminstone finnas kvar som en liksom, samlad styrka. Ja, men verkligen. Centralbankerna då, hur ser det ut just nu? Räntorna skulle komma ner, nu lyftas en annan idé. Det typiska för centralbanker, det är många möten nästa vecka, inklusive för Riksbanken. Det man gör nu är att man sitter still i båten och pekar på väldigt hög grad av osäkerhet. Så man är ju inte ett läge där man behöver skicka några tydliga signaler, utan man säger istället att man befinner sig i den här osäkra miljön och alla dörrar är öppna. Det är också beroende på vad man är i utgångsläget. Riksbanken ECB har ju signalerat att man är på en relativt bra plats, alltså räntan har ju sänkts. Och för Riksbankens del så tänker man ju att räntan ger ett visst stöd till återhämtningen. Fed och Bank of England som du var inne på, de har ju snarare varit inne på att räntan kan behöva normaliseras ytterligare, det vill säga sänkas ytterligare. Och där är det ju så att det kan försvåras om man får de här inflationsimpulserna från, de kommer som ett brev på posten kan man säga, från högre oljepris, högre gaspriser. Då blir det ju paus i den typen av utveckling. Men inte nödvändigtvis stopp, det får vi ju se, det beror ju på hur det utvecklas. Så att signalen från alla centralbanker eller budskapet kommer ju vara vänta och se.
Själv har jag tänkt en del på så här, Greta Thunberg och klimatet kopplat till allt det här. Och centralbanker som, likt Bank of England men även svenska Riksbanken har ju senaste decenniet åtminstone börjat prata mer om klimatfrågan som en penningpolitisk fråga. Sedan har de fått mycket skäll för det här. De har anklagats för att det här är då mission creep. Att så här, håll er till att hålla räntan nere och liksom sluta snacka klimatet, sluta titta på det där. Man har anklagats för att vara woke. Att det där är någon slags liksom, politisering av centralbankernas uppdrag. Visar inte exakt det vi har sett den senaste veckan hur viktigt det är att centralbankerna tittar på inte minst klimatfrågan. För om det var så att vi hade ställt om våra samhällen mer från fossila bränslen till något annat så hade inte Europa suttit i den här sitsen just nu där man måste sitta och stirra på oljepriset och bli illamående av svängningarna. Och att vi inte minst ser det här väldigt, väldigt uppenbara kopplingen mellan priset på fossila bränslen och hur liksom avhängigt det är av processer och saker och ting, alltså externa chocker, saker och ting långt borta och utanför vår kontroll och vilken effekt det får på svensk inflation, europeisk inflation och liksom räntor, precis det som centralbankerna ska hålla på med. Jag tycker att alla som har anklagat centralbankerna för att vara woke bör be om ursäkt nu. Du kan börja be om ursäkt. Alltså jag vet inte riktigt. Det var många delar där. Det var inte alls många delar. Jo, centralbankerna styr ju inte över energipolitiken. Nej, men... Så att om vi tittar på fossila bränsleberoendet i Europa, inte minst i Tyskland, så hänger ju det ihop med en omställning som gjordes under Merkels tid när man stängde ner kärnkraften. Beroende av rysk gas, det vi pratat om tidigare. Så att jag vet inte riktigt vad... Nej, men det är väl ingen som har sagt att Riksbanken ska lösa klimatomställningen, men att det här är en penningpolitisk fråga liksom, som spelar väldigt stor roll, tycker jag är väldigt, väldigt uppenbart, inte minst den senaste veckan. Ja, men då ska man ju ställa sig frågan, okej, vad är det för penningpolitiskt... Minskat fossilberoende skulle leda till stabilare priser och lägre räntor. Ja. Kan jag sälja in klimatfrågan på det sättet? Jo, men det påverkar ju inte centralbanker. Alltså de måste ju... Nej, men givet att de inte kan påverka utvecklingen, utan de har ju tittat på frågan och det har liksom, man har pratat om klimatpolitiken och börjat studera dess effekter från centralbankshåll utifrån många olika banker har gjort det här på olika sätt. Ja. Då har de anklagats bara för att de tar de här orden i sin mun för att vara woke. Och nu vill jag att någon ber om ursäkt. Till exempel du. Jag vet inte vad man ska be om ursäkt för. Alltså så här, tittar man på centralbankers analys av energipriser så kan man ju säga, en generell analys är att när man ställer om till mindre fossilberoende så kommer energipriser över en period åtminstone vara högre. Man behöver delvis dubbla försörjningskällor eftersom de fossilfria bränslena eller källorna inte är lika stabila. Nej, för oljan har ju visat sig otroligt stabil sista veckan. Ja, men nu försöker jag bara göra... Ja. Sitt och reta upp mig bara. Kör. Ja. Nej, men, och då skulle man kunna tänka sig att under en period då så kommer energipriser bidra positivt till inflation, det vill säga mer än 2% per år, och då måste övriga priser stiga mindre än 2% per år. Den analysen kan man göra. Då betyder ju att man måste hålla koll på priser som inte bara är på helheten utan dekomponerat och liksom tolka priser på ett litet annat sätt än om energipriser steg exakt 2%. I övrigt så finns det ju, har det ju varit ECB framförallt kanske, som under QE-andet ju hade inslag av det du kallar woke, eller det du menar att andra kallar det woke snarare. Att de ju premierade gröna obligationer när man köpte papper. Det fanns i alla fall någon typ av inslag där. Man köpte papper för att stimulera ekonomin penningpolitiskt. Ja, precis.
Men det var ju också under en tid som ju inte längre är, det vill säga nu är det inte så att balansräkningar växer hos centralbanker. Så att, ja, jag menar att de har fått skit bara för att de har pratat om den här typen av saker i något slags allmänt kulturkrig och att någon borde be om ursäkt för att det är väldigt uppenbart att det här påverkar både den finansiella stabiliteten och inflationen och ränteutvecklingen. Men är då händelseutvecklingen den senaste 1,5 veckan, är det någonting som sätter ljuset just på klimatkrisen och dess effekter och hur centralbanker bör hantera det? Nej, men att det påverkar att energipriser kan få stor inverkan och då... Ja, precis. Och att i och med det stora beroendet av fossila bränslen så måste man bry sig om Hormsundet och man måste bry sig om vad USA kan tänkas vilja göra i Mellanöstern och utvecklingen i en region som inte är liksom den stabilaste och att allt det här påverkar Europas ekonomi mer än många andra. Och att det där är en aspekt av klimatfrågan som borde lyftas mer. Jag ser inte så här, vi skiter i att rädda den enda planet vi någonsin har kallat för vårt hem, bara vi får lägre ränta. Alltså, det också. Nej. Utifrån så här, bara stabilisera, det är så här god ekonomisk politik att minska vårt fossilberoende. I alla fall inte subventionera det på det sätt som vi ofta gör ekonomiskt. Alltså, Nej, men jag tror att du tillskriver kanske centralbanken lite för mycket makt. Eller så här kan man säga, kritiken under förra decenniet. Det finns ju alltid kritik med centralbanker. Och det ska det finnas, alltså, de är ju mäktiga och inte folkvalda. Men kanske den, tycker jag, tyngsta kritiken var ju att man tog en lite för stor roll. Och använde sina verktyg lite för aggressivt. Och det du säger egentligen att centralbanker borde få mer inflytande och kunna styra inte bara penningpolitiken utan även det som kanske de flesta tänker de folkvalda ska bestämma över. Ja, men om det är en finansiell stabilitetsfråga och det påverkar penningpolitiken, jag vet inte. Jag lyfter frågan. Ja, och du är fortfarande inte bett om ursäkt. Jag tycker du, ja. Jag tycker de som behöver be om ursäkt, de skickar in sina ursäkter till programmet. Till programmet. Till Katrin. Till mig, precis. Vi går vidare lite på samma tema, tyvärr Claes. Men jag har en gåta i alla fall. Ursäkter. Nej, inte ursäkter. Nej, ursäkter vi minns. Ja, det har vi gjort. Vi har gjort en lista på dåliga ursäkter, eller hur? Inom näringslivet tror jag. Det tror jag vi har gjort. Någon gång. Ja, vi minns dåligt. Jag har en gåta till dig, Claes. Är du beredd? Ja. Vad åker 150 miljoner kilometer till oss utan att en enda gång behöva passera genom Hormsundet? Ljuset från solen? Ja, Nej. Du är smart. Du är så smart. Solens strålar, det här är en variant på ett citat av Bill McKibben. Solens strålar behöver inte passera Hormsundet. Det här tycker jag också att man borde prata om. Det här kopplat till förnybar energi. Ja. Förnybar energi, precis. Den behöver inga tankfartyg, inga pipelines och inga geopolitiskt känsliga sjövägar på det här sättet. Det finns geopolitiskt känsliga saker när det gäller förnybar energi också. Men det är värt att komma ihåg i dessa tider av fokus på just Hormsundet. Så att i denna anda har jag faktiskt gjort veckans lista. Som heter Snart kanske vi kan sluta tänka på oljepriset. 3 skäl att vara hoppfull. Vad tror du om den? Ja men absolut. Nej, men alltså, oljeberoendet minskar. Alltså, vi får inte... oljeberoendet minskar. Ja, visst. Men vi är inte där än. Nej, vi är verkligen inte där. Att vi inte behöver fundera på Hormsundet. Hormsundet, precis. Och solen finns där. Okej, så den här listan. Snart kanske vi
kan sluta tänka på oljepriset. Plats nummer 3 är att jag vill lyfta fram att det här energiskiftet, det sker ju. Trots att man inte vill prata om det just nu på grund av vad som är hippt att prata om i media och inte hippt att prata om i media. Men under första halvåret 2025 producerades förnybar energi mer el globalt än kol för första gången. Det var en stor sak. Det är härligt. Ja, till exempel. Och det finns ju drivkrafter här. I USA drivs den här utbyggnaden bland annat av AI-datacenter som behöver enorma mängder el där man liksom letar el där man kan hitta den, men även när det gäller förnybart. Och i Europa så har det här drivits på av det som du har varit inne på flera gånger redan, alltså energisäkerhet efter kriget i Ukraina och den här viljan att minska beroendet av energi, inte minst från Ryssland. Så att det är liksom andra saker som driver på här. Och det här energiskiftet, det sker. Så det tycker jag ska vara plats nummer 3 på min lista. Snart kanske vi kan sluta tänka på oljepriset. På plats nummer 2 så vill jag trycka på att solen faktiskt börjar bli en central del i Europas elsystem. I juni 2025 så var solen för första gången den största elkällan i EU under en månad. Hipp hipp hurra! Vad säger du om det, Claes? Ja, det är strålande. Det är Det var till våra göteborgska lyssnare. Ja, det är många lyssnare i Göteborg. Kommentera om du kommer från Göteborg och uppskattar Claes humor. 2024 kom 47,5% av EUs el från förnybart och solen stod för ungefär 23% av den här produktionen. Vad jag reagerar på är liksom att solenergiutbyggnad när jag tittar på det här Ungern faktiskt. Det tror man inte. Det trodde inte jag i alla fall. Och Grekland. Stort där. Så att det här Hur är det med kol i Polen förresten? Är inte den fortfarande... Jo, absolut. Det finns en intressant geopolitisk spaning som jag hörde från en person här om att just omställningen mot förnybart men också då energikrisen efter 2022 liksom geopolitiskt skjuter Polen norrut och mot Sverige. Att liksom man tvingas titta liksom uppåt mot Östersjön och mot liksom haven istället och mot förnybart, och att det finns en sån så att säga prioriteringsförskjutning som gör att liksom samarbetet runt Östersjön blir viktigare. Och det där var lite så här above my pay grade i bemärkelsen att det var liksom mer av en geopolitisk diplomatiskt resonemang som jag hörde från en person här. Men jag tyckte att den var intressant nog att upprepa för dig nu. Vad tror du om det där? Att det är som en förskjutning från liksom södra Polen där det är mycket folkkraft liksom upp norrut mot Östersjön där precis Donald Tusk också kommer från Gdansk, så att det är liksom den delen, liksom någon slags Hansa-tradition av Polen. Polen är i många länder har ju varit uppdelat mellan stormakter och försvunnit från kartan och så vidare, så att det finns många Polen, och jag tror att vilken var liksom centrum ligger spelar viss roll för vad Polen blir. Men som sagt, above my pay grade, men ändå en spaning värd att upprepa. Tillbaka till min lista. Snart kanske vi kan sluta tänka på oljepriset. 3 skäl att vara hoppfull. Att man inte behöver komma ihåg hur man stavar till Holmsundet längre. Plats nummer 1, den stora grejen här. Solkraft följer Wrights lag. Alltså Wrights lag är en sån här ekonomisk lag, och då ska man komma ihåg att ekonomiska lagar inte är samma sak som fysiska lagar, även om de också är liksom flummiga nu för tiden med den plats dit fysiken har nått nu med kvantum och så vidare. Men Wrights lag var en observation som gjordes när det gäller produktion av flygplan en gång i tiden, att varje gång som produktionen av teknik fördubblas så faller också kostnaden. Alltså det är den här spaningen att när vi människor kommer på, när vi gör liksom mer av någonting, när vi tillagar samma recept fler gånger, när Claes lagar, vad lagar du Claes? Vad lagar du hemma i köket? Ge mig något. Jag lagar allt.
Kom med någonting specifikt. Risotto. Risotto. När Claes lagar risotto första gången så måste Claes kolla i receptboken många gånger och liksom, det tar Claes lång tid. Men när Claes har gjort samma risotto-recept 20 gånger, eller han har gjort risotto till liksom, sina 3 döttrar plus alla deras kompisar, så du har gjort liksom jättemycket risotto och du har hittat liksom sätt att, så kommer du också hitta på sätt att göra det här effektivare och antagligen billigare. Du kommer kanske komma på att du inte behöver den här jättedyra fonden från Östermalmshallen, utan någonting du köper på ICA funkar minst lika bra för din dotters kompisar. Märkte ingen skillnad. Du kommer liksom helt enkelt... Kvalitetsförsämring pratar du om nu, det är väl något helt annat? Nej, det kommer inte vara någon kvalitetsförsämring av din risotto. Du kommer av att göra den här risotton många gånger och att göra mer av den här risotton, så kommer du komma på sätt att göra det mer effektivt, och därmed kommer kostnaden inom situationstecken att falla. Och det visade sig vara precis samma sak med flygplan. Alltså när produktionen av teknik fördubblas så faller kostnaden. För när det där så att säga blir ett mönster, när någonting följer Wrights lag, då tenderar det att hända otroligt stora grejer. För att du fördubblar produktionen, då faller kostnaden, då kan du sälja mer av de här flygplanen. Du kan dubbla produktionen igen, då faller kostnaden igen. Alltså tekniker som är i den här typen av spiral tenderar nästan alltid att förändra världen. Och hela vägen från Claes risotto till solceller. Alltså solenergi ligger på, eller har visat sig följa Wrights lag. Alltså ungefär varje gång som den globala kapaciteten fördubblas så har man sett en 20-25% lägre kostnad. Och det här är liksom därför att, som vi har sett, kostnaden för solkraft har fallit nästan 90% sedan 2010. Det är som ett enormt prisfall. Verkligen. Och det är ju en sån här grej som är lätt att glömma bort. Men historien visar att tekniker som då följer Wrights lag tenderar att då förändra världen, för att liksom förändringen blir exponentiell. Och det är plats nummer 1 och egentligen den enda riktigt stora poängen på den här listan. Snart kanske vi kan sluta tänka på oljepriset. Vad säger du, Claes? Ja, jag tycker det är en välförtjänt första plats. Välförtjänt första plats. För det var ju någonting, alltså, tänk dig en världsekonomi där priset på energi närmar sig 0. Det är ju alla, det drömmer ju många om. Det är många som drömmer om det där. Jag intervjuade Margaret Atwood, den skönlitterära författarinnan, skriver med bokstäver, inte med siffror. Handmaid's Tale, bland annat, vad heter den på svenska? Väldigt känd romanförfattarinna. Jag intervjuade henne i London för några år sedan. Hon satt i en sån här trädgård, det var nära St. James Park, i en sån stor hatt, och var väldigt så här vis och liksom som en fe, i alla fall i mitt huvud. Och hon är science fiction-författare också och därmed intresserad av teknik. Och hon pratade just mycket om solenergi och att det kommer förändra allt. Och hon tipsade mig om en ganska obskyr kanadensisk bok som jag förstås gick hem och skaffade, för att när Margaret Atwood säger åt en att man ska läsa någonting så går man och läser det. Och då minns jag ett resonemang i den där boken om att liksom, vi inte kan ta in vad en ekonomi byggd på sol skulle innebära, för att vi är så vana vid att tänka i termer av brist. Liksom. Det finns en begränsad mängd olja som är jättesvår att liksom få upp på marken, och sen måste den liksom 20% av den måste tryckas igenom det här liksom jättejobbiga sundet som är liksom politiskt jättejobbigt och liksom svårt och mäckigt. Vi liksom utgår från att det måste vara svårt och mäckigt och dyrt att få energi, men att just solenergi till sin natur vänder på det här perspektivet, att för solenergi är någonting som kommer till oss i sånt enormt överflöd varje dag, och där är utmaningen snarast att fånga den, liksom inte att... Förstår du vad jag menar? Det var men jag tycker det är lite orättvist, för att det är ju inte så att världen tänker sig att vi ska vara beroende i den utsträckning vi är idag av olja, utan det sker ju väldigt mycket inom
alltså inte bara att skörda solenergi från solen utan också att skapa solenergi på jorden i form av fusion. Där är det ju där finns det ju enorma... Jag älskar att du är så besatt av fusion. Jag tycker det är typ din bästa sida. Ja, men man behöver väl inte... Nej, men det är som att om man är för solenergi så kan man ju inte vara emot fusion. Jag säger bara att du är oproportionellt besatt av det, men jag gillar den sidan hos dig. Mm. Ja. Eller, det finns ju skäl att vara optimistisk där. Ja, precis. Det vet vi inte än. Jag tror att den filosofiska poängen som den här ganska obskyra kanadensiska boken som jag inte minns vad den hette, men som Margaret Atwood sa åt mig att läsa, försökte göra var att vi som kan inte få in det i vårt huvud, att det är ett helt annat sätt att tänka. Det är någonting som finns i överflöd, som om vi bara kunde fånga upp det skulle liksom... Kostnaden skulle bli nära noll för energi. Det är nästan svårt att föreställa sig en sån ekonomi där då liksom nästan allt blir billigare att producera. Liksom någon slags permanent produktivitetschock, antar jag. Liksom helt förändrad geopolitik. Alltså det är så mycket geopolitik som är kopplad till kontroll över energiresurser, olja, gas, pipelines, sjövägar, Hormsundet. Och istället då, liksom, den här typen av liksom, energi, det är ju lokalt från sol och vind och kapitalkostnaden blir förstås fortfarande viktig, men inte bränslekostnaden, utan kostnaden blir då investeringar i paneler, elnät, batterier och liksom lagring. Men att bara så här, tankeförskjutningen är så stor att vi inte riktigt begriper den. Vad tror du? Är det därför flummigt? Det är flummigt, men jag är nog mer inne på att vi begriper den, kanske vi inte gör fullt ut, men vi strävar ju efter den. Och kostnaden faller väldigt, väldigt mycket. Och det här är ju en sån här... För det är väl en generell sanning kring om man ska försöka förstå de stora dragen i ekonomin så är det just det att saker och ting som är inne i en exponentiell förändring, vilket då kostnaden för solenergi har varit. Man har haft utmaningar på sistone, jag vet. Men är de som får de verkligt stora effekterna på våra liv. Och då är solenergi faktiskt där. Hur som helst... Kostnaden för energi kan alltså bli noll någon gång i framtiden. Just nu är kostnaden för energi väldigt volatil och vi kommer fortsätta följa det här förstås och vilka effekter det kan väntas få på räntor och andra saker i ekonomin. Något annat som kostnaden för är noll, det är att ladda ner EFN-appen. Kan man göra. Kostar 0 kronor. Där kan man följa de här volatila marknadsrörelserna. Man kan läsa mina texter, man kan läsa mycket annat. Vad kan man annars göra som kostnaden är noll för? Man kan lyssna på Börssurr på fredagar. Henrik Mittelman och Gabriel Mellqvists podd som ger insikter som är relaterade till vad vi pratar om här, men något andra. Dominoeffekten, en ny podd från EFN som jag och Claes varmt rekommenderar. Finansmagasinet där jag skriver ska man också läsa. Man ska också, om man tycker om den här podden, så får man jättegärna fortsätta skriva till oss. Man kan likea, man kan kommentera, man kan tipsa andra personer om den. Då blir vi jätteglada. Och fortsätt också mejla, jag är jätteglad för alla lyssnar- och tittarmejl som jag får. Har du något att tillägga, Claes? Jag tycker det var helt komplett. Det var helt komplett. Så med detta helt kompletta avsnitt säger vi tack för den här veckan och världsekonomin är tillbaka nästa torsdag. Hej då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.